Nu står jag här med Jonas från Navico och kollar lite på härliga ekolod. Exakt. Vad har du att erbjuda, Jonas? Vi har ju tre serier idag som egentligen är bra, bättre och bäst. Ja. Så för den som är helt ny på det här med fiske eller ekolod eller inte vill lägga så mycket pengar, så har vi Hook 2-serien. Ja, just det. Finns det från 4 till 12 tum. Den här serien har ingen pekskärm, så det är bara knappar. Kommer alltid med ekolodgivare och i olika typer av gyra, helt enkelt. Den här har då vad vi kallar för en splitshot-givare. Där vi har dels downscan som ser ut så här. Men även traditionellt loda som ser ut så här. Ja, just det. Och så har vi då karta såklart också. Och man kan ju få den här hook-serien då både med så att säga triple shot-givare, alltså downscan, structure scan, och man kan få den då med dual shot. Då är det 2D-ekolod och downscan. Precis. Och finns även då utan kartmotor i sig, så att du kan få den bara loop-funktionen då. Ja, just det. Men man kan väl nästan säga det att om man ska ha en sån här hook 2, ja, då kan man lika gärna slå till på en med plotter, och så kan man framförallt använda C-Map Genesis Social Map kartor. Alltså exakt. De här gratis djupkartorna som man kan tanka hem för tusentals olika sjöar i Sverige. Exakt. Och man kan ju också göra sina egna kartor med det här ekolodet. Precis. Du kan ju inte live-logga, ska sägas då. Nej. Kan du inte göra. Och man kan inte koppla in fler produkter. Precis, i någon sorts det har inget NME, det är ju väldigt, väldigt insteg, så det har inget NME till exempel i sig. Nej, så du kan inte få upp motordata eller en extern kursgivare eller något sånt, det är bara en standalone-enhet. Man kan säga att för dig som fiskar i flytring eller har en liten biltaksbåt eller kajak, fiskar en eka, fiskar kajak, vill ha ett enkelt ekolod, ja, men som är kraftfullt ändå, men som är det är en standalone-produkt, du ska använda ekolod själv. Då kan man säga att då är Hook 2 helt grym liksom. Ja. Jag skulle säga att även för den som är ung idag, kanske börjar fiska, kanske inte har så stor budget. Ja. Men den startar ju på drygt 1000 spänn. För den minsta 4-tummaren då. Och sen så upp till 20 000 ungefär för 12-tummaren. Mm. Och sen då, vad är nästa steg om man vill ha något lite mer avancerat? Hoppar man upp ett steg då? Så är det då Elite TI2. Här har vi då istället för knappar så har vi då en touchskärm istället. Så här kan man då exempel välja att man vill dela sin skärm mellan karta, traditionellt lod och sidescan till exempel. Den där känner de flesta igen säkert, den menyn eller den vyn. De har ingen demoläge på, men här kan du då labba bäst du vill egentligen. Jag brukar ju säga själv att ofta så tycker jag det känns som att de här elitserierna är ju HDS-serien, men kanske två steg tillbaka. Exakt, exakt. Så den här nu liksom i kraftfullhet är väl ungefär som en HDS Gen 3 liksom, ja, ungefär, eller något ungefär i den stilen. Den här kan du även nätverka trådlöst mellan två enheter då, så att säga. Så att via wifi, så att om du har den där fram till exempel och ända bak, så kan du koppla ihop dem via wifi. Och så kan du då dela kartbild, 2D-load, waypoints och rutter och sånt då. Det är ju väldigt, väldigt smidigt. Sjukt smidigt. Det enda du gör, du går in så här på inställningar. Trådlös. Och här kan du ansluta och bara följa instruktionerna. Ja, just det. Så du väljer den här som basenhet och så gör du likadant på nästa sen. Mm. Så kommer de paras trådlöst. Sjukt enkelt. Inga konstigheter egentligen. Och det man kan säga också om de här Lawrence Elite TI2 är att de fungerar också väldigt bra med C-Map Genesis. Ja, absolut. Här kan du både live-logga då och även ladda upp då till C-Map Genesis. Och om man vill använda live-loggning på sin enhet, vad är det då som krävs? Det krävs bara ett minneskort. Ja, ett tomt minneskort egentligen som du sätter i kortläsaren. Ja. Och sen så går du in så. Och sen så går du in på fler val. Kartinställningar. Nej, förlåt. Nu går tillbaka ett steg. Lager. Genesis Live. Ja, just det. Och det kan man ju säga att även om man då köper ett vanligt C-Map-sjökort, alltså det klassiska sjökortet, ja, då går du live-logga direkt på enheten på det kortet, så att precis säga. Precis. Här har du då även om in på kartinställningar, du vill ha Genesis lager. Då får du all befintlig data idag som finns i Social Map.
Ja, just det. Lägger det som ett lager i sjökortet. Mm. Så vi kollar här. Ta bort det lagret. Då kommer det vara så här ser det vanliga sjökortet ut idag. Mm. Ingen konstigheter. Här har jag fångat gädda. Nu har du fångat. Men den här till exempel kommer ju se jätteannorlunda ut. Exakt. Ja. Här ser man ju då tydligt djupkurvorna. Mm. Jätteanvändbart. Och det finns, det kommer med som en gratisfunktion i alla kort du köper idag. Och man kan väl säga det att en väldigt stor skillnad på både den här Elite TI2 och Hook 2 som vi tittat på. Båda de har ju en kortplats. Exakt, exakt. Och men för att återgå lite till Elite TI2, har den NMEA-nätverk? Ja, det har den. Så här kan du koppla ihop din motorguide med NMEA 2000 om du vill. Ja. Motordata om man vill det. Och sådär. Och även då framtida Lawrence Ghost elmotor kommer du kunna koppla i och köra via den då. Så man, men det man kan säga lite kanske om TI2, det är att här börjar det ju bli en riktigt kraftfull enhet. Ja, men så här, är du en seriös sportfiskare idag som fiskar relativt mycket, ja. Så är det här rätt för dig, skulle jag säga. Och sen, vi som så att säga har fiskat mycket med de här loden och även testat live, kan man väl säga att det som är den stora skillnaden här, det är att är du väldigt, väldigt intresserad av ditt ekolod och du vill ha riktigt bra skärmupplösning, du vill kanske ha mer minneskapacitet i ekolodet, du vill ha snabbare processorkraft. Det här, det är där när man vill ha den här premiumkänslan liksom. Ja, då har vi ju HDS Live också. Det här är flaggskeppet. Precis, bättre processor. Skärmen är mycket, mycket vassare också. Så att oavsett betraktningsvinklar och solljus så kommer du alltid få en sån superkrispig bild. Och samma sak, här kan man ju stå med vilka polaridglasögon som helst. Exakt. Och man ser som sagt lika bra från vilken vinkel den är. Exakt, exakt. Det här märker man ju rappheten, den är ju hur snabb som helst liksom. Riktigt schysst. Du har även programmerbara knappar här ute. Mm. Som du kan programmera själv. Vad du vill, om du kan visa här. Nu är de här förprogrammerade så att säga, men här kan du då välja. Precis, man kan väl ställa in så här. Precis. Vad som ska hända när man trycker på exakt. De olika knapparna. Så kort tryck på den översta nu till exempel, knappen där. Kan vi säga att vi ska ta PowerPole upp, säger vi. Mm. Och så kan du då välja på nästa skärm då, PowerPole down förslagsvis. Sådär. Så det är ju schysst. Och det som jag verkligen gillar på den här då, som är ett stort fan av CMAP Genesis, är att två kortplatser. Exakt. Så jag har alltid en kortplats med det vanliga sjökortet. Och sen så har jag alltid en kortplats där jag loggar min data. För att, exakt. För att när jag loggar min data på en sån här enhet, då använder jag generellt sett, jag loggar med maximal, så att säga, ja, maximalt filformat för att få med så mycket som möjligt för att få bra hårdhetskartor och bra gräskartor. Så jag vill ha ett stort minneskort där. Exakt, exakt. Och man kan väl säga det också på alla de här enheterna, att ibland så har ju folk problem med att få in kartorna på dem. Och det kan ju vara ofta för att man använder för stora minneskort. Precis. Eller för snabba minneskort. Exakt. Och vad är gränsen? Hur stora minneskort får man ha i de här enheterna? Är det 32 gig va? Ja, 32. Exakt. Och klassen ska vara... Det finns såna här supersnabba minneskort som kanske är för liksom kameror som tar bilder i så här väldigt snabb serie och så. Man kan inte använda de här ultrasnabba minneskorten. Nej. Utan det ska vara, jag kommer inte ihåg vad klassen heter. Nej. Men normala minneskort. Ja, exakt. Du hittar på Claes Olsson eller ja. Så. Annars är det schyssta. Fullt kompatibelt ska med nya LiveSight-givaren. Mm. Och det är inte Elite TI2 till exempel. Nej, det är bara HDS Live då. Och på sikt även Carbon ska sägas med en expansionsmodul till då. Ja. Kommer snart. Nej, sjukt schysst skulle jag säga. Och såklart även kompatibel då med PowerPole som vi sa tidigare. Så att du kan styra PowerPole från skärmen om man skulle vilja. Coolt. Mm. Fina produkter alltså från Lawrence, och det som är så roligt med att fiska med ett Lawrence ekolod tycker jag, det är att Lawrence har verkligen fått till helheten. Om man ser på ekolod idag generellt så alla fabrikat, de har bra funktioner, men det som Lawrence har fått till och som Lawrence är helt unikt om, det är liksom att man har
Man har väldigt bra plotterfunktioner, man har väldigt bra ekolodsfunktioner, man har en jättebra sidescan, man har den nya livesite, man har CMAP Genesis med live-loggning, man har den här kartdatabasen Social Map med kartor över hela världen som användarna har loggat själva. Man har integrationen med andra produkter i båten och bränslemotorn och så vidare. Att det här är liksom, de här enheterna, de är så fulländade. Man kommer inte sakna något när man köper någon av de här. Utan Lawrence, de är verkligen riktigt bra på alla funktioner då, tycker jag. Och det är det som gör dem till en vinnare. Ja, kul att höra. Kul att gilla. Så, coolt. Kolla in live, Elite T2 och Hook 2. Det är någonting som man fångar mycket fisk med. Skitfisk alla där ute.